Ja, Micke Campese, spelanalysen är gjord. Vad säger du om den och vad har ni sett? Jag tycker för det första att jättebra redskap. Det öppnar upp ögon som man inte liksom, man har inte tittat på det sättet tidigare, utan man jobbar oftast på. Vi har ju också en ambition att vara bandyvärldens mest hållbara förening 2030, och det innefattar ju också ekonomi. För är vi starka internt så kan vi hjälpa andra utanför våran verksamhet. Så att jag tycker det öppnar upp väldigt bra för oss, styrelsen och ledningen, att liksom, hur tar vi det här vidare och blir mer kostnadseffektiva. Det tycker jag är en jätteviktig del. Sen är det också så här att vi håller på att bygga ett nytt grundfundament med en liten del av bolagisering som jag tror kommer ha jättenytta av det här också. Så att, jättespännande och kanske fått ut mer än jag trodde från början. Vad är det mer ni gör här på Nivico? Nej, men hos Nivico så frigör vi outnyttjad potential. Och det som är spännande, det är när vi lyckas samla unika individer som alla kan olika saker. Så det primära, det är personen. Det sekundära är kompetensen de kommer med. Vi tror att får vi samlat rätt personer så kommer vi kunna frigöra outnyttjad potential hos flera företag. När ni har gjort den här spännande analysen på VSK Bander, vad har ni sett? Som Nivico är så gillar vi att ha samarbete både internt och externt. Och detta är något som vi också har identifierat hos VSK Bander. Här finns det väldigt mycket man kan börja arbeta mer ihop. Man kan skapa en inköpsprocess mer tillsammans. Detta för att allihopa ska kunna göra ännu bättre och mer lönsamma affärer. Det här arbetet ni har gjort i VSK Bandy som ni gör hos andra föreningar och företag, kan du berätta lite mer kring det arbetet? Ja, det är ett arbete som vi, det är en förstudie ska vi säga, som är uppdelat i två delar. En första delen eller en av delarna är intervjuer som vi har med medarbetare eller kollegor på företagen eller föreningarna. Där vi ser deras mående, hur nuläget är idag, hur de gör sina inköp och så vidare. Den andra delen är en spendanalys där vi får ut rådata som vi bryter ner och tittar hur de gör sina inköp och vart alla pengar går till.